Men vi kan, du kan bara säga till sen när vi ska börja så. Du som är programledare idag. Jaha, du tänkte så. Jag tänkte att du säger någonting först och sen kan jag babbla. Men jag tänkte, du brukar säga att ja, men hej Annika, nu är det dags för ett samtal i tiden eller någonting. Ja, men allvarligt, du ska inte börja så. Så kör du. Då gör vi så här då, så börjar du där. Jaha, hej alla kära tittare och hej Lennart. Var det jag som fick presentera dig här den här gången? Då tänkte vi ha litet prat, lite samtal oss emellan igen. Det var länge sedan nu. Ja, det har nog gått lite mer än en månad tror jag. Jag tror det var 12. Ja, tiden går i alla fall. Ja, men precis. Vi har haft fullt upp med olika saker, så att det blir så. Det blir när det ska. Och så det var semester då för människor också, så att ja, ena är det andra. Ja, precis. Ja, jag tänkte bara börja prata lite om, som vi också pratade om här nyss, att det blir mer och mer kaos, kan man säga, i världen och kanske även i oss. Det kommer upp mer och mer saker inombords som man inte kanske har tittat på förut. Och det kaoset utspelar sig också då runt om oss i världen och samhället och så vidare. Men jag vill också säga det att ur kaos så kommer det någonting nytt. Alltså det gamla måste ju först falla bort för att det nya ska kunna komma in. Så jag tänker ändå att det är väldigt positivt. Mm. Ingen fara. Nej, och sen att det är vi människor som är den förändringen. Från det gamla till det nya. Det börjar med varje person. Vad vi vill. Vad vi tar hand om. Vårt eget bagage i oss själva. Vad vill vi ha för samhälle? Vad väljer vi i vårt liv? Och så vidare. Så vi inte ska sitta och vänta på att det är någon politiker eller någon annan ansvarig som ska tala om för oss att nu gör vi så här eller nu kommer vi att rädda er här. Utan det är vi. Det är vi som skapar det vi vill ha. Ja, ja, men det är jätteviktigt nämnd också. Jag har tänkt jättemycket på det. Vi har pratat om det här tidigare också, som du sa innan också. Att saken är så här också att det vi skapar blir vår verklighet. Alltså vi människor. Och det är ganska enkelt egentligen. Så att vi lever i en värld där det är mycket kaos nu, verkligen. Och det är ju inte så att det har ökat hela tiden. Och det är väldigt mycket fokus då på olika länder och det ena och andra. Men jag tänker att det är så viktigt det här också att man hela tiden går tillbaka till sig själv. För det är ju själv som bestämmer saker och ting. Eller hur, Annika? Ja. Det börjar och slutar med oss. Alltid. Mm. Och som sagt, det kan man ju känna är jobbigt, men det är också en fantastisk möjlighet. Det är ett ansvar du har själv, men det är också vilken magisk möjlighet vi har att skapa det vi vill ha då, tänker jag. Ja, och det är lätt att missa det hela helheten också. För att hur den än är, så skapar den egna verklighet. Jag tänkte på så här, är det okej Annika, jag går in på ett ämne jag har tänkt på lite grann då. Vi pratade lite om detta igår också, du och jag och sinsemellan också. Så här att, jag tänkte också på det här att varför, alltså om man tittar historiskt då, på västernfilmer eller liksom sådana här olika kriminalfilmer. Det var alltid en onda goda. Vi har haft det här som 40-talet ungefär, va, efter världskriget då, andra världskriget. Så har de filmatiserat det hela tiden så här att onda och goda. Och jag vet det, jag ska bara lägga in lite grejer också emellan här också. Jag minns det när jag var jätteliten. Och jag vet ju hade en svartvit tv. Och då vet jag det var någon sån här västernserie på tvn där. Och då var det som cowboys mot indianerna. Och så sköt de indianerna. Och jag vet att jag var så ledsen. Varför kan inte ni bara vara kompisar allihopa? Varför ska ni bråka för? Och det minnet jag har bärt med mig nu i vuxen ålder då. Och jag tänkte så här också att så ser man att det utvecklas. Att det blev liksom så här såpoperor. Alltså det här, det ska vara så eländigt och sånt där. Det var ju väldigt populärt kanske framförallt på 80-talet och även början på 90-talet. Sen helt plötsligt kom de här reality-såporna. Där
faktiskt vuxna människor då hela tiden hade intriger mellan sig. Alltså det skulle starta språk, alltså det här negativa hela tiden. Och så har det fortsatt då liksom. Och i samband med detta så har vi även det här med filmer och sånt där. Det är mycket så här, det ska vara böcker som författare skriver också. Om du vet, det är mord, det är elände. Allting är så där hela tiden destruktivt. Och det har jag funderat lite grann på då att ja, det är en form av hjärntvätt, mind control också då va. För det har ju ihop med att vi ska polarisera så mycket som möjligt. Att vi ska. Men då blir hon så här. Mitt stora sätt att se det på, eller mitt sätt att se det på, kanske bättre uttryckt då. Ursäkta mig att jag inte formulerar mig så bra här nu, men jag tänker så här. Varför fokuserar vi på andras bekymmer och elände? För om du tar nu det här med såpa realities som antagligen kanske fortfarande fungerar, jag vet inte om det finns sänds på tv, men jag har inte en aning. Jag kollar inte på tv nämligen. Det är ju helt en fokusförflyttning av oss. Så att istället för att vi tar fram våra egna bekymmer så lägger vi hellre ner tid på och titta på hur andra har problem och sådär och vi ska engagera oss och de blir de kändisar och så är de med i tidningen och så tittar vi på dem där och ja, alltså det känns ju väldigt konstigt. Alltså i min värld känns det väldigt konstigt då va. Och de här typ realitysåporna, det är ju liksom inte något som är naturligt utan det är ju producerat. De får ju manus, det är ju skript de får. De får ju reda på hur de ska agera mot de olika andra personerna och sånt där. Och det har jag också förstått att människor förstår inte det liksom. Och jag kommer ihåg sådana här klassiskt tv-program på SVT, jag vet inte om det fortfarande är kvar, men Så ska det låta, det var kändisar som fick komma in och sjunga. Ja, allting var ju uppgjort sedan innan. Alltså det är ju bara en teater helt enkelt då va. Och då blir jag så här då, för att komma till det här. Varför lägger vi fokus på andra istället för att lägga fokus på oss själva istället? Varför är det sånt behov då att vi ska titta hur andra har det, hur de mår och de lägger ut på Facebook eller sociala medier, hur det kan vara då. Jag bara säger om jag har en katt här också som vill vara med i dagens sändningar också. Nu får han självklart. Nej, men, varför vi lägger fokus på andra hela tiden? Varför är det så viktigt då istället för att lägga fokus på oss själva? Ja du, Lennart, kan man fundera på. Men det kanske är lättare att lägga det utanför sig själv än För att inom man sig. inte vågar, eller man orkar inte helt kanske och Nej. faktiskt ta tag i sig själv. Kan det Många vara så? gånger är det nog så, ja. Och sen de här som du precis pratar om, de här olika programmen också, där har vi ju också blivit så lärda genom många, många år. Även i filmer och allting, att vi ska liksom bli så, vi ska bli stötta när någon säger någonting till oss så ska vi reagera kraftfullt och vi ska bli, ja men, ilskna och sårade och allt vad det är för typ allting. Och gå till attack, och det är den andras fel, allting och så vidare. Alltså, vi får också lära oss väldigt mycket hur vi ska bete oss, fast på ett felaktigt sätt. Så man formas ju av allting. Det är ju så, all information man tar in, både som man lyssnar på och tittar på och så vidare, och särskilt i unga år, alltså det formar ju en också till att se, aha, det blir indirekt, aha, är det så här man gör? Är det så här man beter sig? Är det så här man hanterar konflikter eller ja, man hamnar eller vad som. För det är liksom där du får se hela tiden. Kanske har andra vuxna runt dig också som också gör så. Ja. Ja, jag tänker också att det hör ihop alltihop här också. Att jag tänker också på typ som man, nu tittar jag återigen inte på nyheterna då på tv någonting. Jag har inte ens tv. Men jag tänker så här återigen, det springer om det är mainstream media. Alltså det är rubriker. Alltså det finns ju inte ens längre att det är några positiva nyheter. För det säljer ju inte då, säger ju vissa folk. Så här, men det säljer ju inte, utan det ska hela tiden vara den här skrämseln, det ska vara rädslan. Och jag menar med detta att allting hör ihop hela tiden. Varför ska vi hela tiden leva i den här negativa miljön? För att återknyta nu till det du pratade om här innan också, att
det är ju liksom, vi har ett självansvar. Vad är det vi väljer? Ja, precis. Men som sagt, att få oss att känna oss frustrerade, arga, ledsna, oroliga, rädda, stressade varenda. Det är ju lättare liksom att påverka människor då. Jo, självklart. Det hör ihop då med den här polariseringen också. Att antingen ska det vara att du för eller emot. Liksom. Det är ju inte det här öppna sinnet längre att man kan... Alltså jag älskar ju när jag pratar med andra människor som helt andra tankesätt än vad jag har. För då utvecklar jag mig som person. Men vi har hamnat i det här stadiet nu liksom att det är sån... Som jag sa här inom mindkontroll, alltså det är som hjärntvätt. Du ska inte liksom, du ska tillhöra någonting. Och det är det jag menar med människor då som kanske tittar på det här avsnittet också. Att det är så viktigt just det att släppa den biten utan och lägga då stället på sig själv och börja må bra. Ja. Ja. Precis. Jag vet inte, du hade ju lite tankar där också Annika om detta också. Ja, ja men precis. Nej men det som du, det är precis som du säger och också det här att alltså man behöver inte reagera på ett visst sätt. Alltså ju mindre du har bagage och sår inom dig, desto bättre kan du hantera situationer också. Så man behöver inte gå i clinch eller attackera eller ösa ut någonting på någon annan eller tycka att det är bara dens fel om man är lite osams eller sådär. Utan då kan man hantera det på ett mycket bättre sätt. Så det handlar ju alltid om vad vi har som triggas här inne, varför vi reagerar också som vi gör. Men sen har vi också blivit lärda att vi ska agera. Att det är förfärligt om någon blir arg eller säger någonting till dig. Då ska du liksom gå i försvar på en gång och attackera tillbaka. Och det behöver man inte göra. Inte alls. Det finns andra bättre sätt att hantera det på. Men, och sen det här, men en annan sak som också kan vara idag, det är ju det här att att om man är väldigt empatisk, högsensitiv och ja, men, bryr sig om andra människor och man har börjat våga leva i sin egen sanning nu då, att välja. Jag vill inte ha det här andra. Jag vet hur jag vill leva, hur jag vill hantera saker, vad jag vill jobba med till exempel och bidra till den här världen på ett annat sätt kanske. Eller hur jag vill leva mitt liv och det kanske inte är som andra har, säger som dig Lennart, jag tittar aldrig på tv, lyssnar inte på nyheter, läser inte tidningar, det var många år sedan jag slutade med det och det är jätteskönt. För det är bara negativa saker oftast. Men då kan det också bli så där att det kan trigga upp, om man säger någonting om det så kan ju människor då som inte är där liksom bli lite triggade av det här och då kanske man inte säger någonting heller för att man tar liksom ansvar också för hur andra ska reagera på hur du lever. Och det är egentligen fel. Det kan vi inte göra heller. Nej. Sen ska man ju inte säga saker på ett dåligt sätt. Men att våga stå för vem man är och hur jag lever så här för att det väljer jag. Det är ju bra om man kan göra det för att du kan inte ta ansvar för hur andra ska reagera. Utan du kan bara ta ansvar för dig själv faktiskt. Ja, och då kommer vi in på den punkten också. Man har skrivit upp här också. Jag tror jag nämnde den trade igår också när vi pratade i telefon eller på sms var det jag sagt. Också så här att man behöver inte heller, alltså man kan ha till exempel vänner, man kan ha familjemedlemmar till och med. Alltså du kan ha människor runt omkring dig som du har haft jättelänge. Men ni harmonerar inte längre med varandra. Och då kan man faktiskt, tycker jag helt ärligt, och jag vet jag har pratat med en psykolog om detta också som är jätteduktig. Då är det bättre att göra ett bra avslut istället för att man blir ovänner eller att man dras undan för att man, det blir någon form av konflikt. Så kan man faktiskt bara säga så här att nej, jag är ledsen, det här fungerar inte längre. Jag känner inte att jag får någonting utbyte. Och jag menar, det är ju ömsesidigt från båda hållerna. Och då är det bättre att göra ett avslut i så fall. Och sen kan man tycka så här, ja, men jag har känt den personen hela mitt liv. Eller det kan vara tyskon, det kan vara mamma eller pappa. Det kan ju vara vad som helst för det kan vara då. Men om det påverkar och inverkar dig så mycket som människa, då är inte det värt. Och dessutom har man kanske försökt många gånger liksom att försöka hitta en form av balans då. Va? Men är det så att den ena inte vill det, då kan det faktiskt vara bättre att bara avsluta det. För att... Och det är ju inte bara ego eller någonting, utan det handlar ju faktiskt om att man, alltså det är en utveckling istället. Då öppnar man upp för att träffa nya människor och liksom öppnar upp sig för världen helt enkelt.
Och jag tycker det är jätteviktigt då. Det här kan låta väldigt hårt och rått att det är, ja, men så enkelt är det inte. Nej, det är det inte. Men man gör det på rätt sätt. Istället för att det kanske blir en konflikt. I slutet man blir ovän. Så kan man liksom avsluta, bara känna. Man kan prata med den personen. Och det är ju lite det här med självansvar också. Att man faktiskt tar det ansvaret att prata med den. Vem nu kan vara då, om det är en familjemedlem eller om det är en släkting eller ja, arbetskollega eller vem. Och så kan man hitta en bra balans där. Det är också så himla viktigt som vi glömmer ibland att det vi själva tänker här inne. Alltså vi har ju något så här, men motparten vet inte om det. Så det är därför så viktigt att förmedla ut det vi tycker och tänker. Att då förstår kan ju den andra personen förstå att, aha, du upplever det så. Och då kan det inte mer bli så här positivt att den personen också bara, ja just det. Och så möts ni ändå, kanske på halva vägen. Och det är också en här viktig sak att man förmedlar saker, inte bara i tankarna hela tiden, tror saker, tänker saker. Jag tycker det är jätteviktigt det här också. Och det är återigen som jag sa här, att man gör det på rätt sätt istället för att anklaga någon annan person. Så har du lika mycket ansvar också att du bara förmedlar, så här känner jag. Ja, men absolut. Och sen mycket viktigt som du säger där, att bara för att man, det kanske blir så att det inte harmonerar med en person som man har känt länge eller har en sån familjär relation med eller så. Så det innebär inte att du ska gå och tycka illa om den personen sen eller hata den eller gå och älta det eller vara arg eller besviken eller någonting. Utan det handlar om att man i så fall ändå kan prata med den och säga det här, eller att man inte kanske inte går att prata med vissa heller, utan man får kanske backa ändå själv. Men vitsen är att när du liksom gör det på ett bra sätt för både dig och den personen, då kan du liksom göra det, men du känner bara gott till den personen. Du tänker bara att jag hoppas att allt ska vara bra, och det kanske inte är för evigt heller, man har den här pausen, men just nu så behöver jag ta hand om mig själv och mina energier, för jag känner att jag dras ner av det här, eller att jag mår inte så bra i den här personens närvaro. Och då är det ju att du tar hand om dig själv. Och det innebär inte att man behöver tycka illa om den andra personen för det heller. Nej, definitivt inte. Och jag bara lägger till, precis som du sa här också, att det är ju så att man kan mötas igen, nämligen, för att alla är vi på olika resor. Alla behöver olika tider och alltså det, och rätt det så funkar det igen, va? Och det är precis som du säger, så viktigt att man inte liksom lägger fokus på den andra personen, som lägger på sig själv. Och vi är tillbaka, vi pratade med inom med självansvar också. Man har ett jättestort ansvar gentemot sig själv. Och det är jätteviktigt här att tänka i de banorna, att man inte hela tiden, alltså även om man blivit utsatt, vad det nu kan vara då, självklart, det är ju inte bra givetvis. Jag menar så här att du har ändå fortfarande ett självansvar hela tiden. Och nu menar inte jag så här vad som är rätt eller fel, utan jag bara menar så här att du har ett självansvar på så sätt att om du är i en relation eller om du ens kan vara, så istället för att lägga fokus på att ja, den har varit taskig mot mig eller du kan vara, så får du hellre tänka så här, okej, men hur ska jag göra för att jag ska kunna må bra? Så att jag känner mig lycklig och där. Och då kom vi in lite på det också, vi pratade lite innan om idag. Vi börjar med då, liksom det här med när man tittar så på olika tv-program eller man tittar på konflikter och det är elände och sånt där. Då skapar man ju själv, om man sitter och tycker och lägger ner energi på andras människor som du inte ens känner, alltså du har inte en aning. Plus att det då är, alltså det är så bra klippt och producerat för att det ska bli konflikter då. Lägga energi på det. Vilka energier skapar du runt omkring dig då? Nej, det är ju inget bra. Nej, men precis. Och du kanske känner dig liksom låg själv efter du har sett det här. Alltså, man kanske, är man en känslomänniska, då kanske man också lever sig in i de här olika karaktärerna. Och vad den där var elak mot den. Eller, alltså, du kan bli upprörd eller gå och vara arg eller ledsen eller vad som helst flera timmar efter, eller ändå längre kanske. Alltså, var försiktig med sin energi. Var lägger man sin energi och vad tar man in som låter sig på, alltså som låter den påverka sig? Det är jätteviktigt. Ja, verkligen. Ja, men jag vet, du hade ju några saker till du ville ta upp där också. Ja, alltså
Jag tänkte prata lite, jag vet inte hur ni som tittar på det här har känt, men jag har i alla fall upplevt att sista månaderna har varit väldigt mycket energier. Alltså mycket mer trött än vanligt, men också mycket mera saker som kommer upp, mycket mer processande inuti. Men också att man, som när man följer sitt hjärta som vi gör, och många med oss, kanske väljer bort vanliga jobb för att göra det vårt hjärta brinner för och kämpar med det som man får göra av och till. Men även väljer i vårt hjärta hur vi vill leva och så vidare, så har vi blivit ganska testade den här sommaren och några månader, tycker jag. Det har, i alla fall för mig, det har varit, alltså, ja, det har varit på olika plan, men väldigt mycket test skulle jag säga man har fått utstå. Men jag känner som nu att det känns lättare. Jag vet inte hur du känner, Lennart, men att det har lättat. Jag upplever att det har varit lite tufft nu i sommar och så här, så att men nu är man tillbaka lite på banan där, och de jag har haft kontakt med också upplever ungefär samma sak, så att och det är lätt att glömma det här också, att förstå saker och ting, hur allting hör ihop. Men är man lite mer medveten om det, så är det mycket lättare då när det tuffa perioden kan vara. Alltså att kunna gå vidare också då. Ja. Ja, men visst är det så. Och ja, jag vet inte, men jag har också hört att det är många som har varit extremt trötta. Alltså helst bara vill att sova i flera veckor liksom. Helt slut och ja, men tungt bara. Tungt och utmanande på olika sätt. En del kanske har utmanande med ekonomi, andra har mer utmanande med sin hälsa än vad de har haft. Andra händer det saker i livet som gör att det blir väldigt utmanande, men det känns som att det har varit mera sånt. Men det känns som att det är lite lättare nu. Sen var det någonting som kom upp också, det här med vårt, vad ska man säga, självkänsla och självvärde är ju typ samma. Två sidor av samma mynt kan man säga. Och jag upplever också att i samhället så det är väl ingenting man säger. Men jag har i alla fall själv känt så när jag har varit då sjuk i 9 år till exempel. I min utmattning. Alltså inte kunnat jobba. Och jag har varit arbetslös också någon kortare period i mitt liv. Men att liksom då är det på något sätt som att man är sämre eller någonting. Man är inte riktigt lika bra då, för du bidrar inte till samhället, för vi blir vi också matade med hela tiden. Vi ska bidra, och det är i form av att vi ska jobba. Helst ska vi jobba, ja, 20 timmar per dygn. Nej, men för då är vi bra. Mm. Nej, men och då kände jag så här att så när vi föds här på den här jorden, ett litet barn, så är ju vi helt ovärdeliga. Alltså vi är så värdefulla. Så att det går inte att mäta liksom. Men det är vi ju sen hela, det fortsätter vi att vara hela livet. Men sen blir vi liksom så formade i det här att vi måste uppfylla vissa saker. Vi måste vara på vissa sätt, för annars är vi inte värdefulla nog. Vi måste prestera för att vara värdefulla. Och det är helt fel. Det spelar ingen roll om du är sjuk eller frisk eller jobbar eller arbetslös. Så alltså, du har fortfarande ditt värde kvar. Oavsett, så att ja, det är liksom, och det där att man kan känna det, men jag tror ju att många känner av det här då, man känner har jag arbetslös, då är jag liksom lite, då blir jag låg och jag är deppig och ledsen, för jag är inte riktigt lika bra som jag, men det är det ju, alltså det har ju inte hänt någonting. Det enda som har hänt är att du blir av med ditt jobb, du har ju fortfarande allt värde i dig själv. Men det gäller ju också att man kan känna det värdet och se det värdet. För att bara att du är en människa, en medmänniska, så bidrar ju du och gör fantastiska saker för andra människor. Pratar med människor, umgås, kanske delar din visdom. Folk kanske kommer och yngre människor kommer och ber om råd. Eller ja, vad det nu än är för någonting. Vi gör ju saker hela tiden som vi bidrar med på olika sätt. Så det här tycker jag är jätteviktigt. Det är verkligen viktigt att prata om det också. För jag tänker också så här att det är ju hela tiden det här att man sa här innan systemet då bestämmer så här är det. Mm. Och att de försöker ta över, de försöker ta över, kidnappa rättare sagt, ditt egenvärde.
Och det är något som bestämt, eller systemet har ju bestämt då genom olika, alltså generationer, liksom att ja, så här ska det vara. Men så fort man då inte gör det då, nej, men då är man ju inte liksom, då är man inte så där himla bra. Då är det liksom den här nedvärderingen, vi som pratar om, det springer om du är sjukskriven eller du kanske inte ens vill jobba. Och det här är ju, alltså, det finns massa människor som inte ens vill jobba, men de håller på med andra saker. De kanske håller på med musik eller de är konstnärer eller de är kreativa eller de vill bara vara för sig själva. De vill inte ha någon annan. Och det är det här också som är så himla viktigt att tänka på det här tankesättet då liksom. Ja, alla ska bidra. Jo, men alla bidrar ju på sitt sätt. Om då en människa till exempel som väljer liksom att nej, jag vill ha på mina odlingar här och liksom leva för mig själv och jag vill inte ha med systemet att göra. Ja, då så. Då bidrar ju den personen också. Så att vi har ju den här tankevurpan då, liksom det här att det är så inmatat att vi hela tiden ska bidra. Vad är det vi ska bidra till då? Det enda vi ska bidra till, det är till oss själva. Att vi mår bra, vi trivs med våra liv och känner glädje, lycka och kärlek. Och när man gör det så bidrar man automatiskt att man hjälper andra runt omkring sig. Man delar med sig och sådär. Och så bygger man upp den här gemenskapen. Precis, och sprider en bra energi själv för att du själv mår bra när du följer vad du vill göra. Så Och många. allt handlar inte bara om att jobba och betala så mycket skatt som möjligt, utan det handlar ju också om hur vill vi leva, hur mår vi bra, vad mår jag bra av, vad vill jag ha mer av i mitt liv. Men jag kan säga det där känner jag igen också, det här att man väljer annorlunda. Det har ju alltid liksom varit väldigt konstigt och jag var ju hemma med mina barn när de var små. De var ju hemma, framförallt den största pojken, han var ju liksom typ 5 år när han började på dagis. Men han hade ju lekt, vi hade ju varit på öppna förskolan och han hade ju kompisar hemma, så det gick ingen vidare, var full fart ändå. Men alltså det var ju jättekonstigt. Och sen de andra två var jag ju också hemma. Den sista var väl 2,5 eller något när han började på dagis. Och det har ju varit fantastiskt för dem, för de har fått lugn och ro och kunnat vara i barn och fått inte behöva upp tidigt på morgonen och allt det här. Och så jobbade jag på kvällarna då, för jag hade eget företag, så jag kunde jobba liksom lite på kvällar och helger då. Men ändå, det är också ett val man gör, men det är ju konstigt. Man är jättekonstig när man går utanför systemet. Ja, systemets regler. Ja, osynliga regler de har. Ja, men precis. Så även man kan få den känslan när man pratar med andra människor också, att jaha, oj, liksom vad konstigt. Eller jaha, är ni så rika så ni har råd med det? Nej, man får kanske spara in på annat. Men det här igen, att om man väljer från hjärtat så kanske man prioriterar om. Men det är ändå väldigt konstigt, uppfattas det. Idag kanske det är mer vanligt, det vet jag ju inte för mina barn är stora, jag hoppas det. Nej, men det är det här. Men det spelar ingen roll vad någon annan tycker. Följ ditt eget hjärta och gör det du vill göra på bästa sätt som det går att göra. Försöka lösa saker så bra man kan. Det är jätteviktigt. Och då återknyter jag lite av allting jag pratat om här också idag, liksom att på exempel att lägga fokus på annat då. Så lägg fokus på dig själv, dina nära och kära. Och när jag säger nära och kära så menas på så sätt att om du gör det du känner känns rätt så sprids det, den energin till din omgivning också. Och när vi alla gör det på så sätt så gott det går, att jag vet det är jättesvårt. Men om alla försöker då vara den vi vill vara och mår bra i den känslan, då sprider vi så mycket underbara energier och frekvenser som gör att det växer och växer och växer. Och då tar vi överhanden över det här negativa och sådär. Men då är det ju återigen, precis som vi pratade om innan, då är det självansvar också att sluta lägga tid på andra människor. Alltså oavsett, och nu är det återigen så här, det är ju inget fel att titta på TV, det är inget fel att kolla på en film, det är inget fel att kolla på Facebook eller vad det nu kan vara. Men just det att man inte låter känslomässigt engagera sig i någonting som inte har med dig att göra. Och då kommer ju den här automatiska kärleken, liksom så här, att alltså man mår ju mycket bättre, så enkelt är det. Tycker man att allting, nu ska jag använda lite
hårda ord här, men tycker man allting är skit, ja, då blir det skit. Det är egentligen så enkelt, men tycker man här att, jag tänkte att vi kom in på en tacksamhet också då. Att börja bli tacksam över livet istället. Och tacksam, och det kan ju låta också banalt för många då, liksom, som kanske sitter med skulder och ja, jobb de avskyr och det ena och andra. Men börjar jag se eller skriva ner på lista, vad är det jag är tacksam för? Och jag lovar det, alla kommer kunna skriva ner säkert 10 punkter utan problem. Att vara tacksam kanske att man bara har värme. Att vara tacksam för att man har mat. Alltså det finns så mycket så jag tänker att man skriver ner sådana här punkter. Och då gör det också att man känner att då kommer du dra till de här energierna. Och inser att ja, visst, jag har det redan tufft, va. Och då går man tillbaka till självansvar också, för det hör ihop nämligen då. Då ser man ju det här att ja, det finns ju de faktiskt som har det mycket värre, kan man ju också skriva ner som en punkt. Det finns de som inte, som är i krig, det är de som inte har förlorat sina barn eller, alltså barn och en kan vara liksom. Så det finns ju alltid de som har det värre. Och nu ska man inte jämföra, inte det jag menar. Jag bara menar så här att i nuet där man befinner sig så skriver man ner det vad jag är tacksam för. Så inser man det att ja, jag har det ganska bra ändå. Och då får man en liten reflektion till sig själv som gör att man tar ett självansvar och sen då kanske byter jobb eller vad det nu än kan vara. Man känner att man gör förändring i sitt liv då, så man hamnar på rätt spår. Lite så jag resonerar. Ja, men precis Lennart, det är helt rätt, för att du har mycket lättare också att dra till dig någonting annat som du önskar eller behöver eller vill göra om du är tacksam för det du redan har. För annars går man i det här bristtänket. Om jag ändå bara kunde ha ett annat jobb, för det här jobbet hatar jag. Eller om jag bara kunde ha det här, då skulle det bli bättre. Och så här. Men det är ju ett bristtänk. Så om man, som du säger, fokuserar på det man faktiskt har som är bra. För vi har alla saker. Det kan ju vara relationer med människor omkring oss. Eller husdjur. Eller, alltså, alla har vi någonting som vi verkligen tycker om och som är bra i vårt liv. Man fokuserar på det och sen fokuserar man på jag skulle vilja förändra det här, hur kan jag göra då? Då är det mycket lättare att det kommer till dig både liksom, vad säger man, tillfällen, alltså att du kommer till dig saker så att du faktiskt får möjlighet att göra det, eller idéer, lösningar, allt möjligt. Så det är alltid bra att vara i den frekvensen, för det är mycket bättre frekvens än att vara i brist tänk, för då kanske man får bara mera samma brist, eller man säger att jag kommer aldrig få något annat jobb. Nej, och då talar du om att jag kommer aldrig få något annat jobb, och då kanske det är där du drar till dig också. Så att det är viktigt. Och det är det jag menar också, att allting hör ihop, liksom kropp och själen. Och jag kan säga så att det har att göra med universum, alltså det är en helhetstänk som vi ska ha då. Och ja, tittar man bakåt i tiden historiskt, så har det alltid varit så att det är ju liksom varit en symbios med liksom helheten då. Och vi har ju tappat det mer i och med att det här systemet vi har byggt upp idag. Liksom, det är nu andra som ska bestämma över oss. Och det, ska veta, de vill ju hålla oss på, ska man säga, mattan då. Liksom. Vi ska inte liksom få uttrycka oss vad vi vill. Och det kommer ju mer och mer nu, alltså så tydligt nu då. Men det här har ju pågått under så lång tid då, va. Nu är tillbaka till det innan, att nu handlar det om att ta tillbaka sitt egna ansvar och faktiskt våga tro på sig själv också. Det är jätteviktigt. Ja, och det här med, igen, med självkänsla, självvärde. Att se att vi är så värdefulla precis som vi är. Vi behöver inte bevisa för någon eller få bekräftelse av någon eller prestera 100% hela tiden, annars är vi inte bra. Alltså, vi är värda det bästa. Punkt. Och då menar jag inte det bästa bara i form av överflöd, pengar, lyxvaror och sånt. Utan jag menar det bästa där du mår bäst utav i livet. Det är vi alla värda. Det är vår rättighet när vi föds här. Så enkelt är det bara. Men det gäller ju att man själv försöker och då känna sitt värde. Mm. För annars kan det ju, alltså alla runt omkring kan ju också säga oh, du är så underbar, du är fantastisk. Men om du inte kan känna dig själv, då spelar det ingen roll heller. Och i de här tuffa tiderna behöver vi var och en hitta våran självvärde. För det är liksom dags nu. Vi är värda bättre.
så kan vi säga. Vi är värda bättre än kaos och allt det här, och det är därför vi är på väg mot någonting mycket bättre för oss. Ja, och det vet vi att du kom in på det, för det är samma tankar här. Det är också att det som så hjälper, som du sa här, att man märker nu också i samhället också nu att äntligen nu så kommer det mer tydligt det här. Folk nu, de börjar samarbeta, engagera sig, de byter saker med varandra, de stöttar, de hjälper varandra. Det har blivit liksom en liten, vad ska man säga, en kultur nu utav det. Där man faktiskt, jag menar, jag ser bara här lokalt här också. Det är fantastiskt vilken härlig sån här känsla. Och det är ju, och precis som vi pratade om här innan, så blir det så att vi höjer ju frekvensen, alltså något positivt och så här. Så det kommer ju väldigt nu tydligt då, va? Så att man har ju alla möjligheter nu att haka på den här resan, att man också då. För det är också så här att när man hjälper andra människor, eller det är inte så att man behöver liksom hjälpas på det sättet, utan det är mer att man är det mindsetet. Att istället kan känna så här att ja, men det här vill jag betalt för, att ja, nu har jag de här sakerna, men skänk dem sen sakerna istället då. Istället för att få in 100 spänn extra eller vad det kan vara. Då genererar du en positiv signal och frekvens. Och du kanske hjälper någon som inte hade de här 100 kronorna. Och då blir ju den så otroligt tacksam. Det är ju det som är så fantastiskt. Och just det att vi börjar byta saker med varandra och istället för att se det i pengar då som systemet har byggt upp, utan sakta men säkert då så blir det en utveckling. Och återigen, jag vet att jag kör på här nu, men jag märker ju verkligen att det har ju hänt de senaste åren här då, framförallt de senaste åren, så har jag märkt väldigt tydligt nu att vi är den här upplyftande härliga kärleksenergin där vi stöttar varandra och hjälper varandra, och alltså det är fantastiskt att se det. Ja, men det är bara som vi ser här i vårt lilla team. Vi är ju ett litet gäng som samarbetar nu. Vi jobbar inom olika saker och vi hjälper varandra och stöttar varandra och gör samarbeten och byter tjänster med varandra och allt möjligt. Det är ju helt enormt. Det är så häftigt. Och det blir bara mer och mer sånt. För att det här gamla att man inte ska samarbeta med andra, för då får jag mindre själv, det kan vi slänga i soptunnan nu, för det är det vi klarar med. Det har aldrig handlat om det. Nej. Utan när du ger så får du, och ju mer man samarbetar ju bättre blir det för alla. Det finns ingen som förlorar på det. Det kan man inte ens. Det är omöjligt liksom. Så att, nej. Mm. Det är det nya. Samarbeta. På olika sätt, och som sagt, som du säger, en del kan man, har man någonting som någon behöver och den inte har råd, men du får det här av mig, jag klarar mig ändå, och då kommer du få tillbaka någonting på något annat sätt sen. Alltså det är ju så det fungerar med den här attraktionslagen som vi alla har, och samma att man kan byta. Allt handlar inte om pengar. Jag kanske har någonting som du behöver, eller och sen så har du någonting som jag behöver, en kunskap eller en tjänst eller ett råd eller en sak eller vad den är. Ja, men då kan man ju byta med varandra. Behöver ju inte bara vara pengar jämt, allting handlar om. Nej, men så är det. Så att, jag tänker att det är ju därför vi gör de här samtalen också, för vi vill ha lite upplyftande och så här, vi försöker verkligen berätta, och det är så vi vill leva också, nämligen. Ja. Ja, som personer då, va? Så att jag tänker ändå så här att jag hoppas att vi har lyckats förmedla lite tankar idag i alla fall. Vad tror du om det, Annika? Har vi lyckats med det? Ja, idag? Jag hoppas det. Vi får se. Det är roligt om folk skriver lite vad de tänker och tycker och hur de har upplevt den här sommaren och så i kommentarerna, och om det är någonting annat som de vill att vi ska ta upp eller vad som helst. Så det är jättekul. Men det tror jag, och som sagt, vi försöker ju leva precis så som vi vill leva. Ja, vi jobbar ju mot det målet hela tiden också. Ja, då. Det gör vi. Ja, så det är ju också en, det är en resa för oss alla. Ja. Ja, men det är ju strävande här liksom, och ta kontrollen över sig själv och helt enkelt försöka så gott det går faktiskt. Ja, och låta hjärtat leden. Då brukar det bli väldigt bra. Ja, det var en fin avslutning där. Mm. Då tänkte jag, i och med att du inledde här idag, så avslutar jag idag då. Ja. Ja. Så tack så jättemycket för att ni har tittat. Och precis som du sa innan också, Annika, att lämna gärna kommentarer eller hör av er eller någonting. Så det är jättekul. Ju fler vi blir,
som hjälps åt, så desto bättre är det. Ja, verkligen. Ja, tack för idag då, Lennart. Tack så mycket, Annika. Ja, tack. Hej då. Hej.